Välkomna tillbaka. Då har vi vårt sista lilla pass de sista 20 minuterna här. Då jag ska berätta om vårt Game Jam Moxie Jam. Och bara sammanfatta dagen lite grann. Och det har varit väldigt mycket. Vi har lärt oss otroligt mycket under den här förmiddagen. Men vi ska köra en liten grej till. Det här handlar om spelskapande. Nu innan har vi pratat mycket om hur man kan använda spel på andra sätt. Liksom som där själva spelen får vara antingen det pedagogiska materialet eller använda som ett diskussionsmaterial eller som ett konst- och kulturuttryck. Nu kommer vi tillbaka till det här med att skapa själv som vi också var inne på med det här MIK-ramverket. Något som vi har gjort här några gånger sedan vi startade vår liksom, del av verksamheten som riktar sig mot barn, ungdomar och unga vuxna är game jams. Och det är för att det är ganska vanligt inom spelbranschen att det är ett sätt man börjar göra spel på. Och game jam är att man träffas under oftast en ganska kort tid och gör spel tillsammans. Så det kan vara på plats, men det finns också många game jams som är helt online. Det finns en plattform som heter itch.io. Där kan man se en massa online game jams och delta också helt online. Och där kan det finnas game jams som är en dag. Det kan finnas game jams som är en månad. Liksom. Så att man kan delta i det som man själv känner att man är intresserad av. Men när vi har gjort game jams här, då är det ju mer att man träffas på plats eller på Zoom. Och ett av de game jams vi har hållit heter Moxie Jam. Det var nu i mars detta året, 11-13. Vi gjorde det tillsammans med The Game Assembly som är en yrkeshögskola för spelutveckling som finns här i Malmö. De finns också i Stockholm och på andra ställen, men det var den i Malmö som vi samarbetade med. Och det här game jammet riktade sig till personer som är tjejer, icke-binära eller transpersoner. Och det var från 16 år. Och orsaken till att vi gjorde det för den målgruppen är ju för att de fortfarande är underrepresenterade i spelbranschen. Så vi vill gärna se fler tjejer och icke-män som gör spel. Och därför gjorde vi ett game jam bara för dem. Det här gjorde vi i samband med något som vi kallar för Jam Week, som är en vecka. Jam är vårt nätverk som är till för att främja inkludering och jämställdhet i spelbranschen. Det är fristående från Game Habitat, men det är ändå liksom vi är med och initierar och ser till att nätverket lever. Så i samband med internationella kvinnodagen så gjorde vi en hel vecka med innehåll som riktade sig både till de som jobbar i branschen men också till personer som är nyfikna på branschen. Och då hade vi Game Jammet som en avslutning på den veckan. Och våra mål med det här Game Jammet var att vi skulle ge en introduktion till peka och klicka spel. Och det är ju sådana här ganska enkla spel som man spelar med ofta mus. Och man löser oftast mysterier eller pussel i spelet. Vi valde en enkel, det är oftast 2D också, det finns 3D också, men det är ofta 2D. Vi valde den här spelformen för att den är ganska enkel att komma igång med förhållandevis. För att det inte är lika mycket man måste hålla reda på i ett sånt spel som ett spel som innehåller 3D och massa banor och man springer omkring och så. Så vi ville starta med något som kändes greppbart. Ett annat mål var att alla som var med skulle få en chans att komma igång i ett spelverktyg som heter Unity. Och jag kommer att prata lite mer om det sen. Vi vill också inspirera till att bli spelutvecklare eller starta sin egen studio. Vi ville nå den här målgruppen som vi riktade oss till och att de skulle känna sig välkomna och sedda. Och det var ett av de viktigaste målen, för att det kan vara när man är tjej eller inte man och vill in i spelbranschen, så kan det vara ibland inte så lätt att komma in. För att det känns som att det finns redan nätverk. Det kan finnas en känsla av att det här är inte för mig. Och vi ville att det verkligen skulle kännas som att det var för dem. Vi vill också introducera game jams som ett sätt att komma igång med att göra spel. Så att
Vi hade en hypotes att de som kom på Moxie Jam kanske inte hade varit på så många game jams innan. Vi ville när de hade varit med där att de skulle känna sig bekväma och vara med på fler. Så det var också ett mål. För att man ska kunna komma igång i Unity så kände vi, jag vet inte, hur många har använt Unity här? Ändå en del. Jag ska visa hur det ser ut. När man är inne i Unity så ser det ut ungefär så här. Det är beroende på vilket projekt man har. Men ni kan ju se att det är bara att se det kan vara lite överväldigande. Det innehåller väldigt mycket. En spelmotor då som Unity är, den innehåller ju allt innehåll som finns i spelet. All musik, alla bildfiler, all programmering som liksom skapar spelet finns här i. Och för att göra spelet så behöver man ha lite, liksom förstå vad det är som händer här. Och det kan vara ganska stor, alltså om du har aldrig tittat på Unity förut. Och så ska du börja. Hur ska det gå till? Liksom? Hur ska man komma in i det? Så då ville vi skapa en mall eller ett testprojekt som deltagarna skulle kunna utgå ifrån. Så att det inte skulle bli riktigt den här högsta tröskeln att komma igång. Och det gjorde vi då i samarbete med en spelutvecklare som hjälpte oss att utveckla den här mallen. Och vi tänkte att alla som är med på Game Jamet ska få chans att använda mallen. Och sen så tänkte vi också så här att en mall är en mall, men man måste ju förstå ungefär hur ska man implementera, vad är det man ska göra i mallen. Så då tänkte vi att vi skapar också ett testspel. Och det gjorde jag då, så jag skapade från gratis grafik och gratis musik och bilder och sådär, så skapade vi ett jättelitet spel som de skulle kunna titta på och utgå ifrån. Och allting det här gjordes som ett slags tillägg till Unity som kallas för ett Unity Package som man kan ladda ner. Så när man installerar spelmotorn så kan man också installera det här frameworket som det heter då, ett liksom ramverk för att skapa denna typen av spel. Och under Game Jamet som då varade under 2 dagar så började vi med att gå igenom hur det här fungerade och hur de skulle kunna använda det för att komma igång och på 2 dagar i grupper skapa ett spel. Här ser man lite bild från testspelet. Det är alltså, man kan klicka på saker här, man kan plocka upp dem till sitt inventory. Sen kan man använda dem, dra dem till andra föremål för att liksom se saker som händer i spelet. Så ganska enkel funktionalitet, tycker man i alla fall vid en första anblick. Och sen startade vi igång själva Game Jamet när vi hade förberett den här mallen och allting sånt. Vi började med en inspirationsföreläsning som också var öppen för andra här på DevHub. Det var ungefär 40 personer som kom på den. Och sen var det 21 deltagare som sen också var med på Game Jamet. Så först fick de lite inspiration till att starta en egen spelstudio eller jobba inom spel. Och sen, det var på fredagskvällen, de fick forma sina grupper och liksom börja prata om vilket spel vill de göra. Och sen så på lördagen så startade vi igång Game Jamet på The Game Assembly. Så den bilden där är från The Game Assembly. Och så här gick det. 7 grupper skapade varsitt spel och 6 av 7 grupper utgick från testprojektet som vi hade. Det betyder att en grupp gjorde inte det. Och det var för att den gruppen bestod av deltagare som redan hade erfarenhet inom Unity. Så de ville göra sitt spel från grunden istället. Alla fick en genomgång av testprojektet och alla använde Unity för att skapa spelen. De hade kunnat använda något annat verktyg eller så, men eftersom det var det vi introducerade så blev det ju lättare att starta med det. Inspirationsföreläsningarna hölls av Sharkmob och Triple Topping. Triple Topping är ett danskt indieföretag och Sharkmob finns här i Malmö. 21 personer deltog. Åldrarna var 16 till 39 år. Medelåldern var 22 har jag för mig, 21 eller 22. Så de flesta var unga vuxna som var med. De gav betyg på Game Jamet efteråt och det blev 6,2 av 7. Och 82% hade aldrig deltagit i ett Game Jam tidigare. Och av de som svarade så ville 100% göra det igen.
Så det var ju väldigt tacksamt eftersom det var något vi hade som ett mål. Att de skulle vilja och kunna göra det. Men det var också väldigt mycket utmaningar med det här. Och här är lite vad vi lärde oss av det. Framförallt av det här att jobba med det här mallen och ta fram den. Och liksom förbereda så mycket inför gamedramet. Ja, det ställs väldigt höga krav på det här materialet som man använder. Mallen måste vara enkel att förstå, hantera och lära ut. Men den måste ändå vara flexibel så att man kan skapa olika spel. För att de vill ju inte alla skapa ett likadant spel som testspelet som var. De hade egna idéer som de vill göra. Och då kommer det mycket så här, kan man göra det här? Kan man göra det här i mallen? Och ja, det gick att göra, men vi fick liksom utveckla saker on the fly på plats när vi var på The Game Assembly. Vi hade med oss den här utvecklaren som hade hjälpt oss. Och under dagens gång så kunde hen liksom utveckla vidare funktionalitet så att de kunde liksom få hjälp eller stödja det som de ville göra. Men hade vi inte haft det så hade de inte kunnat göra allt de ville göra. Vi hade medhjälpare från The Game Assembly också som hjälpte oss, studenter där som kunde svara på frågor om Unity och hjälpa till med liksom, de saker som de stötte på problem och så. Det var ganska mäckigt det här att installera ett extra package till Unity. Det är liksom, det låter så smidigt. Man bara laddar ner ett Unity package, men det strulade ganska mycket. Så just i det skedet så behövde vi verkligen vara många, flera stycken där och hjälpa till. Så att alla deltagarna, de använde ju då The Game Assemblys klassrum med deras datorer. Men det betyder också att de hade inte sina egna datorer, utan de fick liksom sätta sig vid en annan dator. Där skulle vi installera allting och så. Det blev, ja, det ställer höga krav på just den situationen. Något som vi som gjorde testspelet då. Ett testspel är också ett spel. Det måste också fungera, man måste förstå det. Och liksom att utveckla ett spel är ju alltid, det tar ju kanske ändå ett par veckor att göra ett sånt här testspel. Även hur lätt man än försöker göra det. Så det var också något vi lärde oss. Och sen skulle vi introducera deltagarna till all den här funktionaliteten som vi hade lagt in i mallen utan att det tog hela helgen från dem, så att de skulle liksom förstå vad de kunde göra i mallen, men utan att det tog alldeles för mycket tid. Och där fick vi ju då i utvärderingen lite kommentarer som var, det hade varit bra om man kunde göra det här, och så kunde man det, men vi hade inte lyckats kommunicera allt man kunde göra i mallen till deltagarna. Så att det liksom blev också ett kommunikationsproblem då i det att det inte är känt än vad man kan göra i den här och vad man inte kan göra. Och så här svarade en deltagare på utvärderingen. Det var väldigt skönt att kunna utgå från ett testprojekt. Jag hade velat ha någonstans där det länkats, där jag kunde hitta mer information om hur själva testprojektet var uppbyggt. Och eventuellt någon tutorial eller liknande som kanske täcker det ni gick igenom under Game Jammet. Alltså att man har samma information som gick igenom under liksom, föredragen jag visade. Att den också finns någon annanstans. Och det fanns en manual, men det hade nog behövts ännu mer steg för steg. Videor kanske, för att man verkligen i lugn och ro ska kunna sitta själv och jobba. Så. Det visste vi redan innan, men det här att kommunicera något komplicerat på ett enkelt sätt är otroligt utmanande. Det är liksom ett stort arbete att försöka göra någonting som... Ja, men det är komplext att skapa spel. Spel är väldigt komplexa, liksom ett väldigt komplext medium, och man kan göra så mycket i det. Men ändå så vill man få det att kännas som att det är bara att sätta igång. Det är lätt. Liksom. Och det var väldigt utmanande, men... Alla grupperna gjorde varsitt spel. De hade något att visa på sista dagen. Så att jag tror ändå att det liksom lyckades tillräckligt bra för att de skulle känna att de kom igång. Men då är det här med den här mallen liksom som vi utvecklade och som vi la tid och pengar på. För att liksom man ska kunna göra något sånt och hålla det vid liv. Då det är ett helt projekt i sig. Det är liksom något som vi skulle behöva veta att vi använder den här
kanske 5 gånger eller ännu mer. Det skulle nästan behövas att andra också använder den för att man skulle få feedback på hur den kan förbättras och så vidare. Och då när man är en liten organisation med begränsade resurser så blir det svårt att hålla den, att få den att bli så bra som den skulle behöva bli. Men vi kommer använda den igen på ett nytt Oxygen i mars. Så att vi hoppas att vi ska få chans att både förbättra den, men kanske framförallt kommunikationsmaterialet kring den. Så att det ska bli lättare att skapa spel med den. Och i bästa fall skulle även andra kunna använda den i andra sammanhang.